Så det är jag väl. Välkommen Guelmin, trots ditt keffa internet. Hoppas att det var ditt internet du syftade på, inte mitt i alla fall. Men god kväll, välkomna. Vi ska fortsätta spela Kirby. Inga konstigheter. Titta där igen, säger Rickard. Ditt internet, Guelmin. Ja, vårt internet muppade sig i måndags kväll och fortsatte tisdags morgon förmiddag. Men en reboot av modemet, så Telias router, så var det löst, som tur var. Det var inte värre än så. God kväll, välkomna. Wesper har redan kollat GG med Nightbot och 100% påstår Nightbot. Och där kan vi väl hålla med om Kirby, tror jag i alla fall. Vi har väl en timme kvar eller någonting här, skulle jag kunna tro. God kväll, Wesper, såklart. Tjenare, Jonsson. Nu jävlar, det är snart Formel 1, Jonsson. Jag vet inte vem av mig och Jonsson som är mest peppad, alltså, att dra igång F1 pole position till Gameboy. God kväll, Slusk. Tjenare, Rickard Firebrand. Hej, Koltrasten, Lirod. God kväll, Techbox. Stämplar in från den mobila enheten. Eller han är den mobila enheten. Jag tolkar det som att det fortfarande ligger vid helikopterplattan på USA. Hoppas allt går bra. Lirod stämplar in. Tjenare, Tregorv. Välkommen, Dagot. God kväll, Mole. Welcome to the stream. Megatron as well. Welcome to the stream. Korve stämplar in, välkommen. Tjenare, kassettband, god kväll. Tyrolora stämplar in, hej Tyrolora. Som löste in 100 000 stormöss igår för att få sina alldeles egna Project Gameboy klistermärken skickade till sig i helgen, som vanligt. Frippen stämplar in, välkommen. Ah, kör ditt gamla 56K-modem, vet du väl min. Fan vad fint. Och Rickard är kroppkakestinn och helt slut. Ja, jag har jobbat ensam idag på jobbet i min avdelning. Vi brukar vara tre i min avdelning. Så jag är fan helt slut också, Rickard. Jag kommer somna som en sten ikväll. Yo, EBC, welcome to the stream. Våga vägra leverantörs router. Så jag är för dålig på sånt, vet du, kontrasten. Så jag får helt enkelt använda den som... Men i gamla lägenheten så bryggade vi till en, vad heter det? Någon sån här D-Link-router eller vad det var. För att det gjorde vi helt enkelt. Celsius stämplar in. God kväll. Där har vi Rospiggen som satt och spelade Picross på sin Twitch-kanal. På den här, vad heter det? Nintendo Switchen. Super Picross. Super Mario No Picross eller vad den heter. Och stämplar in ju Rospiggen också. Emily stämplar in, hostar. Tack så mycket, Emily. Mo got... Pojo, pojo. En nuff i chatten, vet du. Emil, god kväll. Gick det bra att köra hem? Nej. Det är... Alltså, när jag körde, det känns som att jag har ju varit hemma nu ungefär i en timme. Och jag är glad att jag körde när jag körde från jobbet. Det kommer... Sjukt mycket snö. Jag fattar inte. Nu blir det lurk. Jajamensan, Rospiggen. Smakar det spis och tjäna belysning. God kväll. För tusan. Nu ska vi spela Kirby. Så imorgon. Det kan nog vara väldigt spännande att åka till jobbet imorgon, Guelmin. Vi får se om alla bilar kommer vara insnöade och grejer. Och Celsius varit god och förbannad på jobbet, ja. Ja, för vår snö börjar inte komma förrän i förmiddags typ. Men jag tror jag fick med alla. Welcome to the stream. Gonna finish off Kirby here today. We're at World 7. I don't really remember if that's the last world or not. But we'll notice as we go if it is. Then we are gonna boot up Formula 1 pole position for the Game Boy. Can't get any better than that. Om den är insnöad så får du väl ledig. Ja, vi får väl se. Vi kör en ass för snö och vädret. Whoop whoop. Tack så mycket, Celsius. Känner du någon som heter Evert? Ja, just det. Det var jävla tjat om Evert idag på jobbet också. Sådär, Kirby fortsätter att rulla där, va? Så var det exakt här vi var igår. Mjau.
Hej, Linus stämplar in. God kväll. Har alla haft en bra eller dålig torsdag då, beroende på hur mycket snö man har fått i sin närvaro eller inte. Vi går på stigen, sen går det. Skönt att alla fiender här bara dör på grund av att de har... Jävlar. Lasen här var ju liksom helt free när det kom till de här. Dick. Ja, precis. Det ska ju vara plusgrader typ hela helgen, såg jag också. Ingen nederbörd och plusgrader hela helgen. Så det känns ju som det här kommer gå över. Förhoppningsvis hyfsat smärtfritt, va, Celsius. Vi kan önska tänka i alla fall. Goel minimea på sången ni sjunger. Visst är det tre golv. Jag vet att tjena mig igen, god kväll, välkommen. Jag vet att Grus la upp en bild i vintras, eller i tidigare vinter, när han hade fått typ 160 cm snö eller någonting. Kirby's a crispit, ja. Ja, men det är han. Han är one crisp fella. Ja, just det, ja. Det är ju sant, Celsius. Eran snöröjning där uppe är många levlar över våran. Mjau. Var är det medus eller? Tjena Ringo, välkommen. Salta skiten och hoppas på det bästa. Alla stackars bilar bara rostar sönder på grund av saltet liksom. Inte det mest spännande, nej. Ja, men alltså den där. Ja, men ni väljer ju inte att bo i Stockholm liksom, Goelmin, för att ni vill ha snö. Ni väljer ju kanske bo där för att ni inte vill ha snö. Så det är ju helt logiskt varför ni blir lite upprörda. Snöröjningsbudgeten är slut, Celsius. Då blir det ingen snöröjning alltså. Det är bara att inse. Det är salt eller eldkastare som gäller nu. Tjena Mickis! Jag tycker att Curbspel ser svårt ut. Ja, vi får väl se. Det kommer en decimeter snö i en stad, en 5 decimeter jag bor lite med gator där precis. In med sommarjobbarna. Snörebro, tjena, heter Harriet. Hur står det till? Snörebro, ja. Nej, men det kommer en sån här. Ja, just det, vi hade ju. Hallå. Oh, Kirby, nice, det är gott. Hej. Hemskt mycket hej, Weird Wolf. Hej, välkommen som chattrak också, Weird Wolf. Bara sådär, haha, det är gott, vet du. Kirby var, alltså, snacka om ett plattformsspel, Daggott. Vi spelar en rosa boll, en rosa klump som inte ens har egna krafter, utan det han gör är att han tar alla andras krafter. Antingen så hade de så dålig fantasi att de inte kunde komma på en superhjälte eller en plattformshjälte med sin egen kraft. Eller så hade de så många idéer att de liksom bara om vi använder den här grejen att han liksom har finernas kraft som Mega Man ungefär, fast varje besegrad fiende funkar som en Mega Man boss liksom. Han är korpulent, ja, precis, och dessutom så suger både Kirby och spelet, vet du. Så nej, jag vet inte, det verkar ju aldrig ta slut heller. Daggott. Så jag vet inte, det verkar vara någon sorts... Alltså,
Okej, Daggett. Jag har en fråga till dig, Daggett. Vad är ett bra plattformsspel? Om man liksom tänker så här, oj. Vad behöver man veta när det kommer till ett bra plattformsspel? Jo, man behöver en bra hoppmekanik. Ja, Kirby kan ju hoppa, det håller jag med om. Eller så kan han bara sväva oändligt. För alltid. Du behöver inte ens mellanlanda. Hur hade det här sett ut, Daggett, om det här hade varit Super Mario Bros. 3? Så fort du får Tanuki-lövet i Super Mario Bros. 3 så är det liksom automatiskt som en P-vinge. Jag vet inte. Det känns, Daggett, som att Kirby är ett trött försök att göra ett Gameboy-spel, liksom ge den uppföljare på NES:en bara. Jag vet inte. Är det någon som kommer ihåg en enda Kirby-låt där? Nej, jag tänkte inte det heller. Hoppas du varit nöjd med sågningen, Daggett. Du får ska aldrig skaffa. Ja, men det är bra. Det är bra. Ibland måste man såga när de i chatten vill man ska såga helt enkelt. Jaså, det ser man. Nej, men det var fortfarande den gamla varg kvar där, Weird Wolf. Jag tycker om att du har den profilbilden. Så den ska du ha ångest över när du beslutar att plocka bort. Men tack igen, Weird Wolf. En vad heter det, 81 bits där, mitt i sågningen, va. Vart var vi där? Jag heter Harriet, har det bra, stabilt. Lurigt att köra snön morse. Det är sörligt i Snörebro. Käka två rutor mörk choklad. Oj, 90% kakao, det tycker jag är... De tycker inte jag är så jättegoda. 90%, det blir så jäkla strävt alltså. Och Mickis är Mikaela där. Jajamän, smeknamnet är Mickis. Och tjena Boozer, god kväll. Det är ditt favoritspel här, nice. Den försvinner inte första taget. Nej, låter bra, det blir roligt. Kirby ett hot mot alla vi känner och älskar. Vårt sätt att leva på hedersord. Kung Dididi. Ja. Det är någon jäkla boss rush här nu alltså. Nej, kom hit. Stjärnan. Den här hammaren är intressantare än vad den här iskraften är, tycker jag. Och de här är ju de här som har bäst kraft i hela. Men jag tror hammaren är väldigt stark, så vi behåller hammaren. Varför är det boss rush här för? Det måste väl vara några mer banor i den här världen. Hammer time! Hur kommer det sig att du tycker det här är så bra då, Boozer? Ursäkta att du kom in mitt i min sågning, men... Men så kan det gå ibland. Jag är faktiskt osäker på om jag har spelat igenom NES-versionen av det här och jag har kommit fram till under den här genomspelningen. GBA-versionen som är en mer eller mindre remake på den här har jag kört. Och tyckte det var riktigt bra. Och bägge Gameboy-spelen, plattformsspelen, är bra, ruskigt bra också. Där, nice. En liten tumma. Okej, så banan var en enda boss rush också. Får vi några minispel nu? Nej. De flesta minispel. Det här har jag också sett då, va. Kolla här nu. Vi ska ju inte på något sätt försöka maxa det här spelet. Men om det är någon som vet så kan ju exempelvis Boozer kan ju svara. Den här dörren blinkar ju stjärnan fortfarande på. Betyder det att vi exempelvis har missat någonting hemligt i den då? För den här dörren blev ju vit. Jag tänker lite som i Mario 64 att... Nej, ursäkta. Super Mario World, att man ser på kartan hur många utgångar den ska ha sådär. Aha, UFO-t, ja, coolt. Ja, för trean där har vi ju... Den här dörren har vi inte gått in igen, så därför blinkar den ju. För vi har ju hittat lite sådana här switchar att ställa oss på. För att hitta... Extra minispel och sådär. Det är väl för att man ska få samla 100%. Jag såg att vi hade 70% på den här sparfilen. Yo, Arkanoid Addict! Hope everything is alright with you. Welcome to the stream.
It's called a Game Boy, boom, boom. A personal game playing system from Nintendo. Välkommen till streamen. Thank you for that follow. More Battletoads from Mo. Det blinkar för jag har missat. Ja, precis. Det låter ju väldigt logiskt, boosigt. What are you doing tonight, Mo? Anything special? Beat Arkanoid on Saturday. Well, if you are an Arkanoid addict, then I'm not surprised. Oh yeah, yes, of course. I forgot about your and Weird Wolf's discussion yesterday. Oh, men precis, Boozer. Men alltså, det kommer så mycket finare här. Han är inte direkt snabb. Oh my god. Vilken sak med Messenger. Ja, det kan vi kolla direkt vilka. Na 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 na. Nej. Inget som jag tror. Jag har i stort sett allting på den här bilden, skulle jag vilja påstå. Men tack, Rika. This is World 7. And for some reason I just keep dying here. Oh, right, that's a Maxim Tomato. Time to get full HP. Yeah, I'm sorry, EBC. I'm not that good at this game. Ah, I actually die a lot. More than I thought I would. Ja, precis, Rickard. Men det tackar jag så mycket för. Det kan man inte klaga på direkt. The cloud. Yeah, I died a couple of times on the cloud. Like, two or three times. Until Guelmin in the chat pointed out that... But hey, look! The boss doesn't have an HP meter. And then we just breezed through the fight and... got into the real fight and defeated him. Jo, men Kirby slutbossar kan vara lite kluriga faktiskt, Boozer. I don't get this power up. The ball power up is very strange. I don't like it. I like the laser power up. Pew. Pew. No, give me my laser. Never gotta be sorry. We all have our good bad games. Yeah, that's true. Guelmin is so smart. Man vill vara en boll, ja. Jag vet inte, jag gillar inte. Jag gillar inte den bara. Men snälla någon. Man kan ju lika gärna göra så här på många fiender. Bara egentligen besegra dem genom att suga upp dem och sen blåsa ut dem på varandra. Nej, det känns som den var icke-funktionell faktiskt. Oh! Oh my god. Come on. I still die when I run the game. Yeah, this game is so much longer than the Game Boy games. Well, except any percent, of course. We talked about it yesterday. Get over here. So Mm-hmm.
fireball! Mm. Ah! What Kirby game do you prefer to run, by the way, EBC? Ja, jag har ju några extra liv kvar, som tur är. De behövs tydligen. Men jag tycker det är svårt att få ettan här faktiskt. När man ska hoppa. Dreamland 1, because I can do it in my sleep. Yeah, that makes sense. Dreamland 1 is a, yeah, it's a short. Short and good run. Ja, slusk, det är Raffle efter Kirby. Jag tror vi smäller två både en NES och en Game Boy. Om det inte blir en dubbelvinnare, såklart. Undrar vad jag ska speedrunna nästa vecka? Ingenting, tror jag. Jag har inte speedrunnat på rätt länge, faktiskt. Jag har alltid tänkt att Kirby-spelen är en lätt söndagspromenad att spela igenom. Men det ser rätt kämpigt ut på sina håll, faktiskt. Ja, det är ju inte... Det är ju inte helt free, men jag har ju spelat svåra spel, helt klart. I like running this game, but it's so laggy and has too much reaction. Oh my god, these are gonna kill us. Oh, so you're like invulnerable in... Ja, vi har ju hoppat över någon raffle, Rickard, när vi har klarat av spel sent på streams och sådär. Så att vi har ju oftast haft rätt många spel uppköade. Men det beror oftast på att det är sådana här dubbelvinster som folk får. Så vi får läsa se vad som händer idag. Vad konst... Okej. Okay. Aha! Okej. Okay. Där åkte man upp och ner. Spännande. Vad händer? Emily körde disk, ja. Och koltrassen har brottats med en riktig inkörd stekpanna. Nej, men vad händer? Varför hoppar han iväg? Va? Jag har aldrig sett det. Kirby 64 ser nice ut. Nej, den ligger där borta. Have you got i Bloody Candy, have you got the Kirby collection for the Wii? I actually imported one of those. On release. From Wii Game Plus. We never got it here in Europe. You got it, nice. The ports are pretty poor there, right? I remember them not being that spot on. Mätt och belåten. Vad var det för något gott du åt, Rosbyggen? Haven't played it. It's in a box with... Alright, yeah. Yeah, I was pretty hyped for that collection. Especially when we got the Kirby 64 on the same disc. But I remember I played through
Kirby's Dream Land 2 at first, and then I don't think I played any else. Oh, they play faster, alright. Interesting. Oh, so we need to... God damn it. Oh, of course. Blomkålsocker med bacon. Mm-mm-mm. Not bad. Kirby kommer och Sverige får nothing. Ja, precis. Då hade man ingenting som inte ens Kirby ville ha koltrasten. Den är tung alltså. Nothing. Ah, just det, den här banan. Nu jävlar. Första Gameboy-banan. I know this stage, you Blood Candy. Woo! I totally forgot about this stage. Such a cool thing to put into the game. Do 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 do. Best stage, yeah. Aren't there supposed to be bats there? Cause we saw those flying enemies. Ah, oh, det ser ascoolt ut när de har gjort sådär. Yeah, this is like a best of Kirby's Dream Land. Star Allies did a nice throwback for it as well. Alright. Is that the Switch game? Tjena, Joker. Välkommen. Let me see. We don't need that HP. Pa-pa-pa-pa-pa-pa-pa. Yeah, I was hyped for that game, but when it came out, I didn't get it. Because I thought it was pretty expensive. And it was a new release, so why shouldn't it be a full-priced game? But for some reason, I just wanted to hold on to that cash. And then I never got it. I did watch you and Ormo play it some. The Kirby och Peter spela hade min gråskalabana. Ja, det var... Men det var GBA-spelet, va? Slusk. Det borde det ha varit. För det tycker jag jättemycket om. Hyrorna spelade snyggast sett. Så fort alla färger försvinner. Ja, så är det. Det var nu jävla kontrasten. Nu är det snyggt alltså. Then I was very disappointed. Aww. Jag är lättköpt, vet du. Koltrasten uppenbarligen. Det är din alarm tune, nice. To the moon! Yay! We missed the one-ups. Alright. Oh, we got him! Ja, precis. SNESen är ju bäst, för den kan man ju spela både SNES och Game Boy på. Om man måste välja en, liksom. Boom! Men varför låste vi bara upp varpen? So strange. Allt på internet är sant. King DDD. Han är inte slutbossen, om jag minns rätt. Jag har nästan för mig att... Nej! Oh. Yeah, this is the same fight as in the... Oh my god, yes. No, it's not the same fight.
Upp. Mm. Jag har gått Boozer. Lite konstigt att komma på sin NES-adapter. Ja, faktiskt. Nej, det här är inte Lululu Lalalami. Det är ju Gameboy-spelen. Så de har vi inte sagt till. Man gör ju typ mer skada med stjärnorna. Ja. Det är väl en tolkningsfråga kanske. Åh, det är perfekt om man hade hoppat där nu. Nej, han hoppar ju. Level 8, The Fountain of Dreams. Animationerna är grymma, ja. Pshung! Oh, yeah. Now we're talking. Woohoo! Nu är det bossfight Rickard, så. Håll ställningarna. Best fight. Yeah, this is great fight. And it's auto fire as well. No. Oh, why am I playing so bad? I haven't seen this fight before. I thought I played this game before, but I haven't finished it. So this is the first playthrough, for sure. Ah. Pew. The music was kind of stale, though. Oh, come on. Oh, and he... All right. Is there a continuation to this fight? That can't be everything? Like, we haven't seen his final form yet. Yeah, I thought so. Now we're talking. Oh my god, no! Oh yeah, this music is so good! Oh yeah, but I've seen this boss though! But I probably think about the GBA version. No.
And this is where, like, the game gets pretty hard for a Kirby game, I'd say. Oh, well, all Kirby games are kind of hard when it comes to, like, the end boss. Yeah, this is a great fight. No! Ingen aning faktiskt, Rospingen. Är du redan orolig? Jag har 9 liv kvar. Yeah, this fight is... Yeah. Actually surprised. It's like they made the fight... at the end of the... Like... cycle of making the game. They forgot how easy the game was in the beginning. Men du har ju det sparas automatiskt allting du gör. Tänk liksom Donkey Kong Country liksom eller så där. Eller Super Mario World eller. Har vi kidnappat grus? Det hoppas jag inte. Ja, han är spårlöst försvunnen, Serp. Han är ute i snön och härjar. Ah, come on! Inte sett han. Men han var... Alltså, han var ju här i streamen igår. Åh, oh, nära rospiggen. Jag vet inte. Har man otur kanske en game over innebär att man måste köra om hela världen 7. Men samtidigt sparas ju allting sådär. Redan torsdag. Så, ja, den här veckan har gått fort, Emil. Det håller jag med om. Det håller jag faktiskt med om. Åh, oh, okej. Okay, när han gör den där, då skjuter han rakt ner och sen... Nej! Ja, vi träffar honom. Nice. Kan det vara en 10 träffare eller någonting sånt där? Det är inte Dragon's Lair. Vad var det med kniven? 56 träffar på slutbossen eller någonting. Han har ju ändå mönster till allt som händer. Mm, tjena Fletcher! Ja, det är slutboss, Fletcher. Så det går bra. Nej. Här känns det ändå som att Nessen presterar jävligt stabilt. För det här skulle kunna vara ett lagfest. Deluxe. Men det tycker jag inte att vi direkt får se. Men det känns som att den sköter sig riktigt bra här med allt vad som händer i bakgrunden och... Nej, han blockar precis. Tjena Kisal, välkommen, stämplar in, vet du. Oh, so close. Ah, han vinner ju nu, sakta men säkert. Jag har inte riktigt koll på när han visar sin weak spot. Vi har missat 2 stycken weak spots nu. Nu kommer han med den där. Åh, nej, så missar vi den också. Fan. Nu kör han det här vanliga glidet mot oss då. Det är då vi har träffat han, typ. Nu är det... Ah, no. God damn it. No.
Oh, it was so close. Let's hope he doesn't have more final forms. Got him. Gargamel. Jag tycker han påminner om typ Valuigi eller någonting, Emil. That's a big ass explosion. Kirby fought to find the Star Rod. But King Dedede did not mean any harm. Bad dreams had invaded Dreamland. A nightmare came to the Dream Spring and tried to cause pain to the people. Dedede foiled the nightmare by hiding the Star Rod from him. Dedede helped Kirby beat. Oh, what a story of friendships. Now everyone's dream will return. Everyone's dreams. Tonight Dreamland will sleep well. Dedede did nothing wrong. Hashtag. Han bara suttar iväg Star Rod. Den ska vara där. Tre gorm. Bra spel. Inga asteroids. Men helt okej. Okay. Ja, det är bra betyg. Det är bra betyg. Tre gorm. Det är ett bra spel, det finns absolut bättre plattformsspel på NES:en. Men det är inte dåligt. Det är inte dåligt alls. Där har vi, ja just det ja, i första Gameboy-versionen, där får man ju spela om mot alla de här bossarna. Men de kanske tyckte att det var för många att köra om boss rush på alla. Alla dessa mord bara för lite gosiga drömmar, ja precis. Lullo är de bättre halspelen. Ja, jag skulle nog faktiskt... Alltså, Lullo 3 är ju jättebra. Svårt. Långt. Och jag minns att jag tyckte det var kryptiskt på sina ställen. Han är sko, stämplar in välkommen. Och sen Krakko här. Spottar ju storfmöss i vissa Kirby-spel. Men det gjorde han inte här. Inga storfmöss för oss alltså. Nästan en timme senare idag, K-trasten än igår alltså. Paraplyt kör de på den där va. För att bara äga sönder han. Get it! Ja, det gjorde du, K-trasten. Tjena Cordova, tack för GG. Special thanks to... Tjena Ricky Six, du har missat hela Kirby. Det är precis klara. Vi spelade slutbossen alldeles nyss. The end, bye bye. Ja. Hur många procent fick vi? 82%. Det finns mer att göra för de som vill helt enkelt. Men vi är nöjda för stunden. Jag har backat här. Nej. Tack för GG's allihopa, som vanligt. Koltrasten, tack för GG. Ja, han såg ju sen av Basilien. Ja, just det, Emil Anders, det gjorde han ja, nu när du sa det. Ja, de är bakterier, de är inte virus, jag tror de är bakterier. De alstrar snor i alla fall, vill jag minnas. Yes! Ibrad Candy, thank you for that GG. Slusk, tack så mycket. Mule, thank you for that GG. Rickard, tack så mycket. Mogovic, Corvus, tack för GG. Linus Belysning, Weird Wolf, tack så mycket för GG. Kystall, tack. Techbox North, tack för GG. Kassettband, tack för GG. Jonsson, tack så mycket. Rospiggen, tack för GG. Hannisko, tack så mycket. Emil Andres, tack så mycket. Shadow Joker, Cordova, tack för GG. Great, great ass, great ace. All right. Great. I don't know what great ace means.
What? Why does it say Great Ace there? I don't know. Is that like my title in the game or something? Ah, Simbo, tack så mycket för GG. Ja, vi ska ha näst raffle till att börja med. Ah, oh, yeah, it's my rank. Ah, cool. Very cool. Ja, precis, belysning. Ja, men hoppas ni gillar Kirby på tyska. Not even 100%. Yeah, I'm a Kirby noob. Nu är det Formel 1 på Gameboy, vet du.